elitklassen för flickor 15 artades det till final mellan Lörö Vikings och IFK Tumba. Två lag som imponerat stort under hela turneringen och som kommer med varsin stor klack. Det blev en spännande final där Lödde hela tiden ledde men aldrig riktigt kunde skaka av sig Tumba ordentligt, för de jagade och jagade och jagade. Men till slut blev Lödde-tjejerna övermäktiga stockholmskarna och Lödde tog hem segern för flickor 05. Vera Nilsson står här, en glittrande guldhatt, Kävlinge-tjejen som numera spelar för Lödde Vikings. Grattis! Tack så mycket! Du tar oss igenom den här finalen. Det var någonting som ni hade grepp om hela vägen. Ja. Vad tycker du det gör som gör att ni får sånt flyt i spelet? Vi spelar tillsammans och vi har en bra taktik innan matchen. Vad är det för taktik? För han står där borta, Albert Månsson, och är riktigt nöjd med sig själv nu. Vad är det han säger åt er innan? Ja, att vi ska ta lugnt och spela tillsammans. Mm. Berätta om gänget som du spelar med. Ja, vi är ett härligt gäng. Vi har en bra sammanhållning. Och vi är goda och glada. Mm. Ja. Och ni har vunnit USM också. Ja, det är värst för mycket pokaler ni får i det här gänget. Ja, det får vi. Det är mycket guld. Ja. Du har säkert spelat massa på den här beachen men inte Lödde innan. Hur är det att spela på en sån här plan med så mycket folk och så mycket känslor och musik och galningar? Jo, det är väldigt härligt. Man får ju, det är en upplevelse. Så jag är väldigt glad för det. Mm. Vart ser du dig själv om 10 år? Oh, det har jag svårt att säga. Det är väl jättelätt, det är bara drömma stort nu. Ja. Jag ser mig själv om 10 år. På en strand. Jag tänkte att du hade en handbollsträning, men det är mycket bättre på dig. Ja. På en strand och sippa på drinkar och ha med sig 3-4 hundar. Ja. Och... hundar, ja. Ja, precis. Och inget jobb och sånt. Nej. Herregud, du lever drömmen igen. Du drömmer drömmen. Ja. Stort grattis, hörru. Välkommen tillbaka nästa år. Tack så mycket. Albert Månsson ska precis köra hem sin nya Merca som han har spontant köpt här på Beach. Det är bara trevligt. Du, vad är det som kännetecknar Lödde Vikings flickor 15? De är otroligt handbollsskolade. De vet vad som krävs att vinna. De vet hur man tränar hårt. Och jag ska bli tränare för Lödde Vikings denna säsongen. Och jag kommer till ett dukat bord, så kan man säga. Så att det är fantastiskt. Ja, och det här gänget har ju varit med om en hel del. Kan ta sig igenom deras CV lite kort? Nej, färskast är väl, vi kan väl bara ta SM-guldet de tog flickor 14. Och även 07-tjejerna då som för ett år som blev nu som tog silver i 07-klassen då som var SM. Så att de är rutinerade i de sammanhangen som man oftast pratar om i ungdomshandboll i alla fall. Och du har ju också viss rutin, du har också varit där ute på stranden och stångas och kämpas. Vad är dina bästa Åhus beachminnen genom åren? Jag vann 2018. Va? Hur gick det till? Nej, jag vet inte, vi hade bra. Jag passade bollen och sen så gjorde mina medspelare mål. Ödmjukhet är en dygd. Exakt. Du, hur stort tror du Åhus beachguld är för de här tjejerna? Hur länge kommer de minnas det? Ja, jättestort. Det är en fantastisk upplevelse och det är inte bara det att man spelar handboll utan så många kompisar. Man träffar både egna lag och i föreningen och Lödde som håller på med scoutstugan och hela det här att föreningen sover ihop, men även att träffa andra. Så det tror jag de tycker är fantastiskt. Mm. Du klär dig guldhatt, hör du. Kommer du ha på dig igen framåt våren igen, tror du? Vi börjar med steget, så kan vi säga. Men det här har varit kul.